Sascha Benes heter jag, jobbar på Örebro kommun som digitaliseringsstrateg och har varit med i arbetspaket 4 i Dixon. Ja, den största utmaningen som har varit att det är ett otroligt stort område som man då ska sammanfatta i en handbok som är begripligt och pedagogiskt för alla Sveriges kommuner. Så det har vi jobbat med mycket. Ja, jag hoppas att kommunerna använder det för att basera sin strategi på när de ska digitalisera, när de ska planera hur de ska digitalisera sina detaljplaner. Att de då tar handboken som ett underlag för att tänka hur ska jag göra detta. Alltså, det är ju en stor punkt egentligen, för att nu när projektet har tagit slut så saknar vi egentligen medel för att förvalta vår handbok. Och det tycker jag vore väldigt bra om vi hade medel för att fortsätta jobba med handboken. För nu handboken kommer till användning, kommunen börjar använda handboken och då får man ju massa feedback. Så då behöver man göra förändringar. Och det har vi inte riktigt tydligt än hur vi ska hantera detta. Samtidigt så skulle jag gärna se att man anordnar workshops baserat på det vi har kommit fram till inom arbetspaketet och hjälpa kommunerna på väg med skapa ett strategi för sitt digitaliseringsarbete. Ja, jag hoppas ju att kommunerna då har haft mycket användning av våra resultat och att de har digitaliserat på ett sånt sätt så att det fungerar för deras kommun, så att det verkligen uppfyller deras behov och att handboken har varit ett stöd i detta arbete.